minsann, har vi inte kommit till kapitel 12 i boken Reinkarnation och karma utav René Querido. Det är helt otroligt. Dagens kapitel heter Livet mellan döden och en ny födelse. Fråga: är det möjligt att säga något om människans medvetenhetstillstånd mellan döden och en ny födelse? Svar: sömnen har kallats dödens yngre broder. Varje kväll när vi faller i sömn försvinner vårt dagsmedvetande och vi träder in i en annan upplevelsesfär som, bortsett från drömmar, till stor del är beslöjad för vårt vanliga medvetande. Förutom att vakna vederkvickta på morgonen kan vi plötsligt uppleva lösningen på ett problem eller kanske bli klara över vilket beslut vi ska ta i en svår situation. Sådana fenomen tyder på att det finns andra medvetenhetstillstånd som till exempel verkar under sömnen, då själen och jaget är lösgjorda från kroppen. Om vi nu betraktar livet och döden som den större rytmen, jämförbar med vakenhet och sömn, skulle vi kunna karakterisera döden som övergången till en annan medvetenhetsform efter det att själen och jaget har skilts från kroppen. Medan banden mellan kroppen, själen och jaget bara lossnar under sömnen, blir dessa band fullständigt avskurna när vi dör, så att kroppen inte kan fortsätta att fungera. Rudolf Steiner har ingående beskrivit dessa processer i många föredrag och böcker, till exempel i Teosofi och Vetenskapen om det fördolda. Han betonar att även om bara en klärvoajant person eller en invigd kan företa undersökningar i den andliga världen, så kan var och en som är begåvad med sunt förnuft och ett fördomsfritt sinnelag förstå resultaten utav dessa undersökningar. Liksom människan måste genomgå en utveckling från spädbarnsåldern genom barndomen till vuxen ålder som förberedelse för sin uppgift på jorden, så måste själen och anden efter döden gå igenom flera stadier innan den andliga världen kan upplevas till fullo. I ungefär 3 dagar från och med dödsögonblicket skådar själen som har lagt sin kropp åt sidan det totala minnespanoramat över sina jordiska upplevelser från födseln till döden. Det som skedde under åren på jorden framträder nu samtidigt i en omfattande panoramabild. I viss mening har tiden blivit rum, fast på ett rent översinnligt sätt. Oavsett vad vi medvetet har bevarat i minnet finns den samlade mängden av våra upplevelser med i bilden. Panoramat tonar gradvis bort genom att växa sig allt större och därmed bli allt otydligare, och detta leder över till nästa stadium. Denna upplevelse har också skildrats av ett stort antal människor som under exceptionella omständigheter, till exempel en bilolycka, ett drunkningstillbud eller ett fall i bergen, som har varit nära att dö så att själen nästan skildes från kroppen. Men de överlevde och kunde vittna om hur de i en glimt hade sett en oerhört levande panoramabild över sitt livsförlopp. En stor visdom ligger förborgad i seden att inte begrava eller kremera kroppen omedelbart efter döden. Det är nämligen viktigt att denna första upplevelse på andra sidan dödens tröskel äger rum innan kroppen lämnas över åt elementen. Den andra fasen efter panoramaupplevelsen kan sägas motsvara skärselden. Människan upplever nu sitt liv i omvänd ordning från dödsögonblicket ända tillbaka till födelsen, men på så sätt att hon livligt konfronteras med verkningarna av sina tidigare gärningar. Under vår livstid förblir en del av verkligheten dold för oss. Vi är bara svagt medvetna om hur våra ord och gärningar verkligen påverkar andra människor. Det är mycket svårt för oss att gå innanför en annan människas hud och inifrån uppleva den verkan våra ord och gärningar har på henne. Om vi jämför vårt vakna liv med en vävnads avigsida, vars många trådar inte visar en tydlig bild, skulle vi kunna säga att efter döden upplevelsen motsvarar detta att se det fullständiga mönstret på vävens framsida. Om vi till exempel har skadat en människa, kommer vi under denna period att uppleva hennes smärta vid just det tillfället.
Till följd av denna smärtsamma insikt föds en önskan i själen att kompensera, att gottgöra. Men detta kan ske först under en framtida inkarnation på jorden, då vi på grund av karma återigen kommer att sammanföras med denna människa. Denna andra fas varar ungefär en tredjedel av den nyligen avslutade livstiden. Den motsvarar mera exakt den totala tid man har sovit, ungefär en tredjedel av livet, om man sover 8 timmar per dygn. Varje gång vi somnar träder vi in i en översinnlig värld som vi knappast alls kan bära med oss något minne av in i den vakna tillvaron. I själva verket möts levande och döda i sömnens värld. Det enda som skiljer dem åt är en medvetenhetsbarriär. Medvetenhetsstadierna efter döden, till exempel livspanoramat och skärselden, utgör förvandlingar av minnesförmågan, och minnet är det utmärkande för jaget. Ett ögonblicks reflektion kommer att övertyga oss om att vi utan minne inte skulle veta att jag är jag. Vilket ju är fallet med människor som lider av minnesförlust. Den tredje fasen består av en andlig resa genom de planetariska sfärerna, varunder människan gör sig av med alla de böjelser och egenskaper som hon har förvärvat genom vistelsen i en fysisk kropp som inte hör hemma i den andliga världen. Med andra ord, allt som är förgängligt måste falla bort. Bara den del av vårt jordiska liv som innehåller eviga element kan bestå. Många av dessa skeenden har beskrivits med dramatisk kraft och precision av Dante i hans gudomliga komedi, som är långt mera än ett av de största poetiska mästerverken. När människan har befriat sig från de sista resterna av sin tidigare existens och utvunnit den del ur själen som har evighetsvärde, kan hon svinga sig upp till höjderna utan ytterligare hinder. När den högsta punkten bildligt talat har nåtts, börjar hon återigen sin resa mot jorden för att söka efter en ny kropp. Hon dras neråt av bördan av vad hon lämnat ogjort eller gjort illa. Om hon i en tidigare inkarnation levt som man, kommer hon i regel att återfödas som kvinna. Troligtvis inkarnerar hon inte i samma jordiska miljö, inom samma nation eller språkgrupp. Utåt sett har en följd av jordiska inkarnationer inte mycket gemensamt oftast. Ty tråden som binder dem samman, jaget, är av rent andlig art. Ju större kontrasten är, desto rikare blir också erfarenheterna. Vi lär oss olika läxor beroende på om vi är man eller kvinna, om vi är födda och uppvuxna i Fjärranöstern eller i Nordamerika, nära ekvatorn eller i närheten utav polarområdet. Även om det finns ett stort intresse för frågan om ett liv efter döden, en fråga som idag oftast behandlas på det vagaste sättet, lägger det antroposofiska reinkarnationsbegreppet lika stor tonvikt vid den motsatta polen, preexistensen. Den översinnliga värld vi kommer ifrån när vi föds är ju densamma som den värld vi träder in i när vi dör. Den engelske skalden William Wordsworth uttrycker något av detta i sin berömda ode till odödligheten. Vår födelse till jordelivets rike är blott en sömn av glömskan skymd. Vår själ, en stjärnas like, har lyst i en annan rymd. Att bli medveten om livet efter döden medan man fortfarande inkarnerar har tiderna igenom betecknats som en invigning. Att stiga över dödens tröskel medan man fortfarande lever är svårt, men inte omöjligt. Den store tyske författaren Johann Gottfried von Herder skriver: att vi själva är blinda eller bara kan se ett par steg framför oss ger oss inte rätten att förneka att andra kan se 100 eller 1000 gånger längre, att de kanske kan se klart och tydligt ända ner i framtidens djupa brunn. Den framstående amerikanske författaren och poeten Ralph Waldo Emerson ger i sin uppsats Erfarenhet på ett beundransvärt sätt uttryck åt den situation som många människor befinner sig idag. Vi vaknar och märker att vi står på ett trappsteg. Under oss finns andra trappsteg som vi tycks ha gått upp för, och det finns också trappor över oss, många, som leder uppåt och ut ur vårt synfält.
Enligt gammal folktro står en ängel vid dörren då vi stiger in i jordelivet. Han ger oss glömskans dryck för att vi inte ska berätta något. Men han har blandat drycken allt för stark och vi kan inte skaka av oss dåsigheten mitt på dagen. Sömnen dröjer sig kvar i våra ögon hela livet igenom. Det var ju nästan ett lite sorgligt kapitel, tycker jag. Imorgon så kommer ju då kapitel 13 som vi ska läsa då. Tack för mig. Hej då.